Ikväll hade jag tänkt att vi ska ta och jobba lite grann med en gammal bingopolska efter Pekkos Per. Och den går i D-dur, första reprisen. Och jag har ju D-bas. Jag kör ju med stämmer ner den här sjätte strängen från E till D. Och det innebär att mitt G-dur-ackord finns inte där utan det finns där. Allting på den här strängen har flyttats upp. Två. Bak. Ackorden i den här låten är faktiskt bara D och A. A eller A7. Spelar ingen roll. I första reprisen. Sen kommer andra reprisen och den börjar på ett G-dur-ackord. Sen går det tillbaks till D och A och D. Så att det går alldeles utmärkt att kompa den med någon slags valskomp nästan. Och bomtjafs som jag brukar kalla det, alltså baston och efterslag, tumme och så utsidan på naglarna i andra reprisen. För då får man en sån härlig brytning. Den första reprisen är lite tung och den andra reprisen då lyfter planet liksom. Okej, vi gör ett litet experiment. Jag har en inspelning med Falu spelmanslag som jag spelar in på en träningskväll. En repetition. Och då lät jag bli att spela gitarr. Så att jag fick en inspelning då utan gitarr. Och de inspelningarna använde jag mig av då för att öva. Och jag tror att jag har en liten bra idé hur man skulle kunna koppla den här lite roligare än bara. Men vi ska se om tekniken funkar. Nu håller de på och letar efter. Hur börjar låten egentligen och sådär? Men nu spelar jag som jag brukar. Thank you.
tillbaks på det spåret som jag började med. Okej. Ja, det är ju så mycket lättare att spela med riktiga spelmän än en inspelning. Jag märker ju att jag försöker att påverka inspelningen. Gasa på nu, det är bara 50 meter kvar till mållinjen liksom. Men det går ju inte. Den är ju som den är. Och jag lär mig aldrig. Okej. Melodin. Är någonting sånt? Nej. Och då gör jag istället för melodin som har D, fis, A. Och jag vet ju att det ska vara D-dur-ackord. D, fis, A. Det är de tre tonerna som ingår i D-dur-ackordet. Då tar jag A, D, fis. Alltså om man tittar på ett piano. De ackordstonerna som ligger närmast. D, fis, A. Nej, vi kan ta det så här. D, fis, A. Då har du A, D, fis. Thank you.
Sen kommer andra reprisen och den ska ju gasa på lite mer, va? Så då gör jag en, ja, jag ska kanske ska jag gått igenom de olika teknikerna, jag gör det nu då. Det här första reprisen, det är ju alltså klassisk gitarrteknik. Fingerspel. I andra reprisen så kör jag, ibland, några ställen så kör jag det jag kallar för plektrum utan plektrum. Sätt tummen bakom ett finger och kör utsidan på nageln. För att få lite extra kraft där, va. Och sen kör jag efterslag med utsidan av nageln och rytmiserar med både ner- och uppslag. Alltså, andra reprisen börjar på ett G-dur-ackord. Och så D. Och då tar jag D här. Inte där, utan där. Det är samma toner. Där har du A, D, fis. Där har du A, D, fis. Samma toner, men i ett annat läge. Och A-dur-ackordet, det tar jag så. Det är alltså samma som barré, men man slipper barré. Att A tar du där med ringfingret och så har du de där tre. Lillfingret, långfingret, pekfingret och så ringfingret där. Och femte strängen dämpad. Och du kan ha lös E-sträng eller du kan lägga ner pekfingret så du får tonen A på toppen där. Och så D. D. Och det tar jag oftast så där. Man kan ta det så där samma som A, men eftersom jag är lite lat så tar jag det så där, för att de där tre, andra, tredje och fjärde strängen, det är ju ett G-dur-ackord med lösa strängar. Och så den där och så den där. Och dämpning så att femte strängen inte låter. Då har du G, D, A, D och så basgång. D, fis, D. Och så kommer slutet, då brukar jag, om jag kommer ihåg det, så A. Det är lite konstiga A7-ackordet och D. Det är snyggt för att du har den här D finns den grejen, va? Där har du tonen G som är alltså 7:an i A7-ackordet som går ner till 3:an i D-dur-ackordet fis. Första reprisen, ett D-dur-ackord, A-ackord, D-dur-ackord, A-dur-ackord. Sen kommer basgång D, D, nej D, fis, G och byt taktik här. Boom, tjafs, alltså tumme och så. Och följ melodirytmen. Alltså, dan, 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 dan.
för hårt på de här bas, för det är ju egentligen basistens uppgift. Så var lite försiktig med dem, va? Men om jag inte tar bort det så ha så kul. Eller ja, nej. Ja. Vi ses när vi råkas.